vilket skott bajs igen. Dåligt med vapen. Ta upp den då. Så måste jag ladda om. Woho, vilken snipe. Tjena Maxim. Inget att bygga med. Kom igen nu boys, kör vi! Tjena Albin, välkommen till streamen. Woo! Woo! Det är sånt som händer boys. De satt där de skulle kan man säga. De här kommer jag missa dock. Det är bara att slå ihjäl honom. Kom igen. Jag laddar om så länge. Whee! Vem av dem hade snackt? Nej, jag är i han. Men är det miss? Jag skjuter på han. Jag kommer förlora denna fighten. Eller inte. Alldeles för låg nu. Det är någon som trappar här omkring. Är det i mitt hus eller där inne? They talk about my snipes. Jag vet inte Vippe, vi får se. Jag tror inte att det blir något mål. Det blir nog lite mys med familjen. Hur är det miss? Kunde gått. Det känns inte som ammolåda är riktigt prioriterat just nu, Aziz. Välkommen tillbaka, Bacon Man. Ah, vilken jävel. Yes, boys! Så jag tycker detta huset är så jävla svårt, för jag vet aldrig om det är uppåt eller neråt.
Nej, han överlever. Där ja. Woohoo! 19 traps på hela huset. Här är det mycket folk. Två kan ju leka med den, så är det. Två kan leka med den. Vi får se var han tog vägen. Där uppe. Han byggde i sig själv. Ja, men hur orkar han? Stick då, jag letar upp någon annan istället. Pallar inte. Woohoo! Vilket skott, boys! Igen! Välkommen till streamen. Och vad denna killen laggar. Tre kvar. Jag tror en är på det berget om inte jag är helt ute och cyklar. Sen är det han. Den jobbiga. Nej, men då är inte han. Jag åker inte med han. Han kommer inte tillåta det. Det är det som är det jobbiga. Faila med mitt byggande. Han bara trappar ju överallt hela tiden. Han är så jävla jobbig. Här är trapp. Jag har streamat i en timme och 40 talat. Kan man skjuta sönder väggen med dem? Nu kommer han igen. Där var jag failar! Hej då!
Jag fick inte win, win eller vad heter det? Jag fick inte killen för det. Ja, det är klart du kommer här. Jävla Game Boys. 16 kills alltså. Fasiken. Woho! Jag var nervös där i slutet kan jag säga.